Ja, då ska vi kika lite på division och på kort division. Och i den här uppgiften så är det dragkamp på gång. Det är fyra lag som ska tävla och vi har ett rep som är 45,2 meter. Av det här så ska vi göra rep till varje lag. Vi vet också att varje lag behöver 11 meter rep. Så frågan är egentligen, räcker det repet vi har för att klippa och göra så att varje lag får minst 11 meter rep? Ja, och för att räkna på det så tar vi repet och delar det i fyra bitar. För då vet vi att blir det 11 eller större bitarna, ja men då uppfyller vi det vi skulle. Så 45,2 delat med 4. Och nu ska vi titta på kort division. Och det man gör då tänker man ju sig, man tar och stoppar in siffran i varje här. En åt gången. Vi börjar med att kika på första. Då tittar vi på fyran där. Hur många gånger går 4 i 4? Jo, men 4 kan man ju ta en gång, så är man uppe i 4. 1 gånger 4 är 4. Ja, kika vidare på nästa siffra. Femman där då. Hur många gånger går 4 i 5? Ja, men det är likadant där. Det går ju en gång eftersom 4 gånger 1 är 4. 4 gånger 2 blir ju 8, som är för stort. Så därför får det bli en etta. Och då kollar vi. 1 gånger 4 blir 4. Ja, men då har vi en kvar där mellan 4 och 5. Den blir en rest. Den resten skriver vi som en etta där uppe. Ja, då ska vi gå vidare på nästa siffra. Men innan vi gör det så ser vi kommatecknet. Det får vi inte glömma. Skriver vi till där. För nu är vi på decimalerna här. Och då kollar vi och då räknas faktiskt denna ettan som 10. Så att här står egentligen 12. Och då är frågan, hur många gånger går 4 i 12? Och 4 går 3 gånger i 12. Det vet vi med multiplikationstabellen. Och då är frågan, blir det någon rest? 3 gånger 4 blir 12. Ingen rest. Delar vi den här repet i fyra delar så blir varje bit 11,3 meter. Och därför så är svaret ja. Repet räcker för att varje lag ska få 11 meter var.